Jag heter Vilija Židovainytė och jag är journalist från Ukraina. Jag kom till Sverige via London efter att jag har studerat visual culture. Det vill säga att jag fick skola om mig för att jag kunde inte riktigt se mig själv som journalist längre. När jag var nybörjare sa redaktören ofta att en bra berättelse är lika enkel som upplevelse av att titta på ett ansikte. Den ska vara lättläst, men också lite mystisk. Med tiden insåg jag att det han sa stämde. För ju mer jag utelämnade från mina artiklar, desto större spridning fick de. Så jag blev naturligtvis skeptisk till journalistik som förmedlaren av en sanning. Jag insåg att vi, journalister då, väldigt ofta söker efter svaren som vi redan på förhand bestämt oss att våra intervjuoffer ska ge. Och ett bra exempel på det här är ju mannen utan minne som jag har blivit ombedd att titta närmare på. Och mannen utan minne heter egentligen Mahud Hussein. Trots att han uppgav namnet Sami när han väl kom till Sverige. För det här namnet kändes rätt för honom. Men jag kallar honom för MH istället för enkelhets skull. Och jag behöver tillägga att jag inte har träffat MH själv. För jag fokuserar på hur medier behandlar berättelser och bilder. Och inte så mycket på hur berättelser behandlar själva huvudkaraktären i historien. Här är framsida på Aftonbladet från 2009. Om man tittar på bilden så blir det tydligt att tidningen velat visa MH i någorlunda vardaglig situation. Det ska se ut som ett hem, men också som ett slumpartat ögonblick. Och detta med hemmet, det är ju väldigt viktigt, för det är det han leder efter att han har tappat sitt minne och tappat sitt hem. Ögonblicket däremot, för att ge någon slags känsla av att MH är i transit, eller man kan säga att han är inrymd i en tillfällig vistelse någonstans. I det här fallet, i Park Hotel i Arlof. För det är där han bodde ju när han väl var i Sverige. Själva estetiken är naturligtvis känd från vanliga familjefoton. För det är ju en sån vanlig ögonblicksbild. Med allt det igenkännliga som verkar ha tagits rent slumpmässigt hemma någonstans, kanske ett vardagsrum. Men också med en aning av något okänt som gör att bilden utstrålar både säkerhet men också osäkerhet på en och samma gång. Och om man fortsätter titta på bilderna på MH som jag har tagit med mig här, så kan man också märka att alla bilder är tagna som porträtt. Man ser ett ansikte. Enligt affektteorin, som handlar om just hur bilder skapar känslor hos tittaren, så är ansikten och framförallt närbilder på ansikten just det som påverkar oss allra mest. Så nyhetsmedierna runt om i Sverige följde i samma spår. Man skulle ju tycka synd om den här mannen som har förlorat sitt minne och därmed sin identitet. Det skapades en spektakulär historia som vi egentligen hört förut, men medierna lät läsarna tro att den här berättelsen var unik. Så när det väl uppdagades att MH mycket väl visste vem han var, efter att han har gått in på sin egen webbsida, så vände medierna från att tycka synd om honom till att attackera honom istället och måla upp honom som en riktig skurk. För hur kunde han missbruka hela Sveriges förtroende på det här viset och lura oss allihopa? Och det här med webbsidan, det är ju en intressant historia, för
MH gick till stadsdelsförvaltningens kontor. Han lånade en data, gick in på nätet och gick in på en webbsida där det fanns hans egna bild bredvid en fin svart Mercedes. Så gick han därifrån utan att ha rensat historiken. Så vad händer? Personalen som jobbar där känner naturligtvis igen honom, för han var ju en sån face of the year. Han fanns ju i varenda tidning och tv- och radioprogram. De kollar på vad det han surfat, upptäcker webbsidan och på det sättet avslöjas det hela och hans historia spricker. Så bilden på MH plötsligt får ett annat innebörd. Från någon som förtjänade allas medlidande till någon som hade någon slags agenda, ville utnyttja eller till och med var en ond människa helt enkelt. Så det hände någonting. Bilden och berättelsen bakom bilden muterar och det hela genomgår någon slags metamorfos. Och när det inte finns något mer att hämta här, så vänder medierna blicket mot Park Hotel istället. För där finns ju en ny historia att hämta. Det visar ju sig att det kostade en hel del att bo i det här fina Park Hotel i Arlof. Om man tänker tillbaka, 10 år tillbaka, 2009, så kostade det 700 kronor per person per natt. För ett enkelt 9 kvadratmeter rum som inte hade något märkvärdigt. Vem som fick pengarna? Jo, privatperson som ägde hotellet. Vem som betalade? Surprise, skattebetalarna såklart. Så hade man velat så hade man kunnat göra ett enkelt matte och beräkna hur mycket han kostade samhället under de här nästan 2 månaderna som han tillbringade i Sverige. Så bilderna är inte statiska. De har inte fast innebörd. De förändras, de muterar på något sätt. Och berättelserna, de också föder varandra och vandrar iväg. Ett annat exempel på det här hade kunnat vara här. Om man skulle för en kort stund föreställa sig att man aldrig har sett en flyktingbåt förut. Att det är allra första gången man ser en båt mitt i Medelhavet på väg till Europa. Till en början, det instinktiva, det naturliga och rent mänskliga är ju att känna empati, att vilja rädda, att hjälpa till. Men skulle man få upp exakt samma känsla, skulle man verkligen tolka situationen på exakt samma sätt om man hade sett den där bilden, vi kan säga 3 månader i rad, 60 gånger om dagen? För bilderna, de är ju inte demokratiska på något sätt. Man kan ju bara önska sig att bilderna var där för att återspegla verkligheten och för att berätta om hur världen egentligen såg ut. Men har man sett en och samma bild om och om igen, så dyker det nya historier, berättelser, tolkningar och metaforer upp. Man kanske plötsligt ser inte längre de där människorna man ville rädda från början, utan man börjar se människor som man är själv rädd för, som håller på att invadera oss. Eller till och med, man kan få se en metafor till dagens Europa som en trång, överbefolkad båt ute till sjös på väg djupt ner. Det är det jag jobbar med just nu. Och om jag skulle behöva sammanfatta det hela, så hade man kanske kunnat säga att ibland, eller snarare oftast, de bilderna vi ser är kanske inte riktigt just de bilderna man tror att man ser. Tack så mycket.
Ni får vänta där ute.